Lektion 1. Anpassning till förändring. Jag är inte säker på den nya policyn ännu, men vi kanske kan gå till en lokal butik och se vad de har. Det låter som en bra plan. Det är alltid bra att kolla in de alternativ som finns. Ja. Att få en förstahandsblick kan hjälpa oss att anpassa oss bättre till eventuella förändringar. Absolut. Dessutom kan vi samla in feedback från andra som kan påverkas. Exakt. Det är viktigt att förstå olika perspektiv när vi navigerar i detta. Ja. Att samla in åsikter kan leda till att mer välgrundade beslut går framåt. Jag håller med. Låt oss göra en lista över vad vi behöver hålla utkik efter när vi är där. Bra idé. Det kommer att säkerställa att vi täcker alla våra baser under vårt besök. Jag ser fram emot att se vilka lösningar vi kan komma fram till tillsammans. Lektion 2. Skollov. Är du medveten om att det för de flesta elever inte finns några lektioner under månaderna juli och augusti? Ja, det har jag hört. Det är en trevlig paus för studenter att koppla av och ladda om. Absolut. Det är också vanligt att vissa skolor inte har några lektioner i maj och juni också. Det är vettigt. Det ger lärarna tid att förbereda sig för nästa läsår. Ja. Det är viktigt att ha den tiden att omgruppera och planera för framtida lektioner. Definitivt. Studenter kan använda denna tid till att ägna sig åt hobbyer eller sommarjobb. Säkert. Det är en fantastisk möjlighet till personlig utveckling utanför klassrummet. Ja. Jag älskar hur sommaruppehåll kan ge så värdefulla upplevelser. Jag håller med. Det är en avgörande tidpunkt för både elever och lärare att reflektera och fräscha upp. Lektion 3. Skapa ett lugnande utrymme. Vad skulle du inkludera i ditt lugnande utrymme? Jag skulle börja med lugnande färger som mjuka blått och grönt för att skapa en fridfull atmosfär. Det låter härligt. Färger kan ha en så stor inverkan på vårt humör. Ja, det gör de verkligen. Jag skulle också lägga till några bekväma kuddar och en mysig filt. Bra idé. Komfort är nyckeln till att skapa en avkopplande miljö. Absolut. Jag tror att inkorporering av växter också skulle bidra till att få liv i utrymmet. Ja. Växter kan förbättra luftkvaliteten och ge en touch av naturen inomhus. Exakt. Jag skulle också vilja inkludera några lugnande dofter, som lavendel eller kamomill. Det är en underbar tanke. Doft kan förbättra avslappning och skapa en lugnande atmosfär. Lektion 4. Hemtillägg. Jag är säker på att det kommer att bli ett underbart tillskott till ditt vardagsrum. Tack. Jag tror verkligen att det kommer att förbättra den övergripande känslan i rummet. Ja. Att lägga till en ny bit kan förändra hela atmosfären i ett utrymme. Exakt. Jag vill skapa en mysig och inbjudande miljö för alla. Det är ett jättebra mål. Komfort och stil kan gå hand i hand. Absolut. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop när allt är på plats. Jag kan inte vänta med att hjälpa dig att installera det. Det ska bli kul att se förändringen. Ja, det kommer det. Jag tror att det verkligen kommer att göra skillnad i hur rummet känns.
Säkert. Låt oss göra det till en poäng att njuta av processen när vi dekorerar. Lektion 5. Oväntade äventyr. Hände något oväntat under ditt äventyr? Jo, jag stötte på en sällsynt fågelart som jag aldrig sett förut. Det låter spännande. Att upptäcka nytt djurliv är alltid spännande. Det var det verkligen. Jag kunde inte tro min tur, och jag lyckades ta några fantastiska bilder. Vad var det för fågel? Det var en vacker blåhäger, och den stod bara majestätiskt vid vattnet. Det måste ha varit en syn att se. Blåhäger är så eleganta varelser. Ja, det är det. Det gav en oväntad höjdpunkt till min resa. Jag älskar när äventyr leder till sådana spontana stunder. Lektion 6. Matinköp. Jag måste få i mig lite frukt och grönsaker till veckan. Vad köpte du under din senaste matresa? Jag plockade upp några äpplen, bananer och en massa grönt. Bra val. Färska råvaror är alltid en bra idé till måltiderna. Ja. Jag älskar att göra sallader med färska grönsaker. Det låter läckert. Jag brukar köpa olika för att hålla mina måltider intressanta. Exakt. Variation är nyckeln till att njuta av hälsosam kost. Låt oss planera en matinköpsresa tillsammans snart. Jag skulle älska det. Det ska bli kul att utforska nya recept och ingredienser. Lektion 7. Fira frihet. Jag gläds åt dem som lever sina egna fria liv och beundrar deras mod och motståndskraft. Jag håller helt med. Det krävs enorm styrka för att sträva efter frihet och autenticitet. Ja, och nu är jag ensam i det tysta och reflekterar över dessa tankar. Det är förståeligt. Ibland kan ensamhet leda till djupa insikter. Absolut. Det är stunder som dessa som påminner mig om vikten av personlig utveckling. Ja. Att omfamna våra resor kan inspirera andra att göra detsamma. Jag hoppas kunna kanalisera dessa känslor till positiva handlingar framåt. Det är ett underbart tankesätt. Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra. Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi göra skillnad i våra liv och i andras liv. Lektion 8. Glutenfria alternativ. Finns det några alternativ för glutenfria måltider? Absolut. Vi har en mängd olika rätter som tillgodoser glutenfria dieter. Det är fantastiskt att höra. Jag känner många människor som behöver dessa alternativ. Ja. Det är viktigt att ta hänsyn till olika kostrestriktioner. Jag uppskattar att restaurangerna blir mer inkluderande med sina menyer. Ja, det visar att de bryr sig om sina kunders hälsa och preferenser. Jag är nyfiken på vilka glutenfria alternativ du rekommenderar. Vi har läcker glutenfri pasta och en mängd fräscha sallader. Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att prova dem. Lektion 9. Utforska Paris. Jag funderar på att utforska Paris gator härnäst. Det har funnits på min bucket list i evigheter. Det låter fantastiskt.
Paris är en så vacker stad fylld med kultur och historia. Ja. Jag kan inte vänta med att se Eiffeltornet och promenera längs floden Seine. Absolut. Arkitekturen och konsten i Paris är hisnande. Säkert. Jag är också exalterad över att prova äkta fransk mat medan jag är där. Ja. Matscenen är otrolig, från bakverk till gourmeträtter. Jag håller med. Det blir ett kulinariskt äventyr såväl som en sightseeing. Definitivt. Låt oss göra en lista över platser som du måste se och mat du måste prova innan du åker. Bra idé. Jag vill få ut det mesta av min tid i ljusstaden. Lektion 10. Planera innan du bygger. Jag har funderat på att starta ett nytt projekt hemma, men jag inser att jag måste mäta utrymmet noggrant först. Det är ett smart drag. Att planera designen i förväg kan spara dig mycket huvudvärk senare. Absolut. Om jag inte mäter ordentligt kanske jag får möbler som inte passar alls. Ja, och föreställ dig hur frustrerande det skulle vara att ordna om allt i efterhand. Rätt. Plus att ha en tydlig layout i åtanke hjälper mig att visualisera hur utrymmet kommer att se ut när det är klart. Precis, och det låter dig göra justeringar innan du ens lyfter en hammare. Jag bör också överväga flödet i rummet. Hur människor kommer att röra sig i utrymmet är avgörande. Definitivt. En välplanerad design ser inte bara bra ut utan är också funktionell. Jag kan inte vänta med att komma igång med det här projektet. Med noggrann planering vet jag att det kommer att bli bra. Lektion 11. Lys upp smart. Jag hörde att användningen av energieffektiva glödlampor verkligen kan göra skillnad för att minska elräkningarna. Absolut. De förbrukar mycket mindre energi än traditionella glödlampor och håller mycket längre också. Det är en win-win situation. Jag borde definitivt bita till dem när jag kan. Du kommer att märka skillnaden inte bara i dina räkningar utan också i ljusets kvalitet. Verkligen. Hur så? Ja, de ger ett ljusare, mer naturligt ljus som kan förbättra atmosfären i alla rum. Det låter tilltalande. Jag vill att mitt hem ska kännas varmt och inbjudande. Dessutom är det bra för miljön, så du gör en positiv inverkan också. Det verkar som en enkel förändring som kan leda till betydande fördelar. Lektion 12. Bläddra och upptäck. Har du någonsin utforskat en webbplats och klickat på objekt för att få mer information? Ja, det är ett så bekvämt sätt att lära sig om produkter och tjänster innan du fattar ett beslut. Exakt. Dessutom älskar jag hur du ofta kan hitta kundrecensioner där på sidan. Dessa recensioner kan verkligen hjälpa till att avgöra om något är värt att köpa. Om du har frågor erbjuder vissa webbplatser direkta kommunikationsmöjligheter med kundtjänst. Det är sant. Det är fantastiskt att ha det stödet till hands när du behöver det. Jag uppskattar att kunna klicka på olika artiklar för att enkelt jämföra funktioner och priser. Det gör shoppingupplevelsen så mycket mer effektiv och njutbar. Jag känner mig alltid mer säker på att göra ett köp när jag har all nödvändig information. Lektion 13. Håll dig aktiv. Jag beundrar hur du håller dig frisk och vältränad. Det inspirerar mig verkligen att vara mer aktiv.
Tack. Jag försöker träna regelbundet. Det gör stor skillnad i hur jag mår. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av aktiviteter brukar du tycka om? Jag älskar att jogga i parken. Det är uppfriskande och hjälper till att rensa mitt sinne. Jogging låter som ett fantastiskt sätt att kombinera träning med att njuta av naturen. Det är det verkligen. Dessutom lyssnar jag ofta på musik eller poddar medan jag springer, vilket håller mig motiverad. Det låter kul. Jag borde försöka jogga också. Det kan hjälpa mig att komma in i en bättre rutin. Definitivt ge det ett försök. Det är en givande upplevelse, både fysiskt och mentalt. Jag börjar i helgen. Tack för uppmuntran. Lektion 14. En svår situation. Det är tufft att inte kunna gå någonstans på grund av min brutna fotled. Det måste vara frustrerande, men det låter som att du gör det bästa av en dålig situation. Ja, jag har hittat sätt att underhålla mig själv hemma, som att komma ikapp på shower. Det är ett bra sätt att distrahera dig själv. Har du testat några nya hobbyer? Jag har börjat läsa mer. Det är otroligt hur många böcker jag har haft på min hylla i evigheter. Det är underbart. Läsning kan föra dig till olika världar, även när du sitter fast hemma. Exakt. Det hjälper mig att glömma min skada ett tag. Och vem vet? Du kanske upptäcker en ny favoritförfattare under den här tiden. Det skulle vara ett fint guldkant för min situation. Lektion 15. Digitala resurser. Det är fascinerande hur e-handelssystem förlitar sig på internet och datorer för sina tjänster. Absolut. Bekvämligheten med att handla hemifrån har förändrat vårt sätt att köpa saker. Jag älskar att kunna bläddra igenom otaliga produkter med bara några klick. Och det bästa är att du kan få tillgång till recensioner och jämföra priser direkt. Ja, det sparar så mycket tid jämfört med traditionell shopping. Dessutom erbjuder många plattformar exklusiva online-erbjudanden som du inte skulle hitta i butiker. Jag uppskattar också hur lätt det är att returnera varor om de inte uppfyller förväntningarna. Det är en stor fördel. Online-shopping har verkligen revolutionerat konsumentvanorna. Jag kan inte tänka mig att gå tillbaka till att shoppa på gammaldags sätt. Lektion 16. En historisk glimt. Visste du att Storbritannien under 1800-talet mötte flera krig med maorierna? Ja, det är intressant hur koloniala konflikter formade båda nationernas historia. Dessa krig var betydelsefulla för att etablera brittiskt inflytande i Nya Zeeland. Absolut. Det är en komplex historia fylld av kulturella interaktioner och missförstånd. Att lära oss om det hjälper oss att förstå rötterna till många moderna problem. Ja, historien har ett sätt att upprepa sig om vi inte uppmärksammar de lärdomar den lär ut. Jag tycker att det är fascinerande att utforska dessa historiska berättelser och deras effekter idag. Berättelserna om motståndskraft från båda sidor är verkligen inspirerande och värda att dela med sig av. Det är viktigt att komma ihåg och reflektera över historien när vi går framåt. Lektion 17. Onlineinlärning. Jag har tittat på onlinekurser. Coursera verkar vara en bra plattform för tekniska kurser. Absolut. De erbjuder ett brett utbud av ämnen,
vilket gör det enkelt att hitta något som passar dina behov. Finns det några andra plattformar du rekommenderar för att lära dig nya färdigheter? edX och Udacity är också bra alternativ. De tillhandahåller kvalitetsinnehåll från toppuniversitet. Det är bra att veta. Jag vill vara säker på att jag väljer en kurs som verkligen kommer att gynna mig. Att läsa recensioner och kontrollera kursplaner kan hjälpa dig att hitta rätt passform. Jag uppskattar hur tillgänglig utbildning har blivit genom dessa plattformar. Det är underbart. Du kan lära dig i din egen takt och från bekvämligheten av ditt hem. Jag är exalterad över att dyka in i några nya inlärningsmöjligheter. Lektion 18. Baka med variation. Jag har märkt att bakformar finns i olika storlekar och former. Det är ganska imponerande. Absolut. Att använda rätt bakform kan verkligen påverka resultatet av dina recept. Jag insåg aldrig hur stor skillnad det gör förrän jag började experimentera. Varje form ger unika resultat. Till exempel är en rund form utmärkt för kakor, medan en fyrkantig är perfekt för brownies. Det är sant. Det är roligt att utforska alla alternativ som finns inom bakning. Plus att ha rätt verktyg kan lyfta ditt bakspel avsevärt. Jag borde definitivt investera i lite olika typer till mitt kök. Du kommer inte ångra det. Variationen kan inspirera till nya recept och tekniker. Jag kan inte vänta med att börja baka med alla mina nya kastruller. Lektion 19. Shoppinguppdateringar. Hej, har du handlat på sistone? Ja, jag var till gallerian igår. Det var en upplevelse. Det låter kul. Hittade du något intressant när du var där? Det gjorde jag. Jag måste fylla på med lite nya kläder för den kommande säsongen. Det är jättebra. Det är alltid trevligt att fräscha upp din garderob med nya prylar. Absolut. Jag ville också kolla in några accessoarer för att komplettera mina outfit. Accessoarer kan verkligen förbättra en look. Vilka stilar funderar du på? Jag funderar på att lägga till några statementbitar, som djärva örhängen eller en snygg väska. De låter perfekt. Låt oss gå och handla tillsammans någon gång. Det ska bli kul. Lektion 20. En promenad i parken. Jag tycker verkligen om att ta långa promenader i parken. Det är ett så lugnt sätt att tillbringa dagen. Hur är det med dig? Njuter du också av den friska luften och den vackra naturen? Absolut. På sistone har jag verkligen varit intresserad av fotografering under mina promenader. Det är en bra idé. Att fånga naturens skönhet kan göra dessa promenader ännu mer givande. Ja. Jag älskar att hitta unika vinklar och detaljer som de flesta kanske förbiser. Det måste vara underbart att se tillbaka på de bilderna och minnas de ögonblicken. Det är det verkligen. Varje bild berättar en historia, och jag värnar om dessa minnen. Jag kanske borde ge fotografering ett försök på min nästa promenad också. Du borde. Det lägger till ett helt nytt lager av njutning till upplevelsen. Lektion 21. Incheckningstid. Vanligtvis är det cirka 48 till 72 timmar före ditt incheckningsdatum som du bör slutföra dina planer. Det är vettigt. Det är viktigt att allt är klart innan du kommer. Exakt.
Det hjälper till att undvika överraskningar i sista minuten och säkerställer en smidig upplevelse. Jag uppskattar den typen av organisation. Det tar bort mycket stress. Säkert. Dessutom ger det mig tid att planera aktiviteter för när jag kommer dit. Har du några specifika platser du ser fram emot att besöka? Definitivt. Det finns några landmärken som jag har velat utforska länge. Det låter spännande. Att planera i förväg gör resan ännu roligare. Absolut. Det handlar om att få ut det mesta av varje ögonblick. Lektion 22. Frågor och svar. Har du några andra frågor om processen? Inte för tillfället, men om jag gör det, kan jag fråga senare. Naturligtvis. Hör gärna av dig när som helst. Jag är här för att hjälpa till. Det uppskattar jag. Det är tröstande att veta att jag kan lita på dig. Kommunikation är nyckeln, särskilt när du navigerar i något nytt. Absolut. Det gör verkligen skillnad att få stöd. Och jag är glad över att vara det stödet för dig. Tack. Jag ska se till att höra av mig om något dyker upp. Låter bra. Jag ser fram emot att hjälpa dig vidare. Lektion 23. Viktiga inköpslistor. Visst, vad behöver du från butiken? Jag behöver få bröd, mjölk, ägg och lite färsk frukt för veckan. De är alla fantastiska häftklamrar. Har du någon favoritsort av bröd? Jag älskar fullkorn. Det är näringsrikt och smakar fantastiskt med allt. Bra val. Och hur är det med frukter? Har du några favoriter? Jag kan inte motstå jordgubbar och bananer. De är perfekta för smoothies. Smoothies är fantastiska. Har du testat att lägga till spenat för att öka hälsan? Det har jag inte, men det låter som en bra idé. Jag ska ge det ett försök. Jag är säker på att du kommer att älska det. Det är ett bra sätt att smyga in lite grönsaker. Lektion 24. Dela upp uppgifter. Har du testat att dela upp uppgifter i mindre steg? Nej, men jag ska ge det ett försök. Kanske det hjälper mig att hantera min arbetsbörda bättre. Det gör det verkligen. Mindre steg gör att allt känns mer hanterbart. Jag kan se hur det skulle minska stressen också. Exakt. Dessutom känns det givande att bocka av varje liten uppgift när du går. Det låter motiverande. Jag kan inte vänta med att se hur det fungerar för mig. Jag tror att du kommer att bli positivt överraskad över skillnaden det gör. Jag ska definitivt ge det ett försök den här veckan och berätta hur det går. Det är andan. Jag är glad att höra om dina framsteg. Lektion 25. Planera vårt möte. Det funkar för mig. Vilken tid föreslår du att vi träffas? Vad sägs om runt 14:00? Passar det dig? Perfekt. Jag ska se till att vara där i tid. Stor. Se fram emot att komma ikapp och njuta av dagen. Jag också. Det är något speciellt med att umgås utomhus. Absolut. Det är alltid uppfriskande och inspirerande. Jag håller med.
Dessutom kan vi utforska några nya platser medan vi håller på. Det låter som en plan. Jag kan inte vänta med att se vad vi hittar. Det kommer att bli en fantastisk dag, det kan jag känna. Lektion 26. Kulturella perspektiv. Hur har denna exponering för olika kulturer påverkat ditt perspektiv? Det har breddat min förståelse av världen och gjort mig mer öppen. Det är underbart att höra. Att uppleva mångfald kan vara så berikande. Absolut. Det hjälper till att utmana stereotyper och omfamna olikheter. Jag kunde inte hålla med mer. Varje kultur har något unikt att erbjuda. Ja. Att lära sig om traditioner och seder har varit ögonöppnande. Dessutom för en människor samman på så vackra sätt. Exakt. Det främjar respekt och uppskattning för varandra. Jag älskar det. Det påminner oss om att vi alla är en del av samma globala gemenskap. Lektion 27. Ta sig runt. Några tips på hur man tar sig runt i staden. Absolut. Kollektivtrafik är ofta det enklaste sättet att navigera. Det är sant. Det sparar tid och pengar jämfört med bilkörning. Dessutom får du uppleva staden som en lokal. Exakt. Jag tycker alltid om att träffa nya människor på bussen eller tåget. Det är ett så bra sätt att lära sig om olika kulturer också. Ja. Du vet aldrig vem du kan träffa och vilka historier de har. Har du ett favoritsätt för kollektivtrafik? Jag tror att jag föredrar tunnelbanan. Det är snabbt och effektivt. Lektion 28. Incheckningslista. Jag förstår. Jag har listan redo för dig vid incheckningen. Tack. Det kommer göra allt så mycket lättare för mig. Naturligtvis. Jag vill se till att du har allt du behöver. Det uppskattar jag. Det är skönt att ha någon så organiserad vid min sida. Det är mitt nöje. Jag tror på att göra processen så smidig som möjligt. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper verkligen att minska all ångest. Exakt. Och det låter dig fokusera på att njuta av din upplevelse. Jag ser fram emot det. Jag vet att jag kan lita på dig. Alltid. Jag ser till att allt är i sin ordning när du kommer. Lektion 29. Prioritering av uppgifter. Att sätta tydliga prioriteringar låter som en solid plan för att hantera våra uppgifter effektivt. Jag håller helt med. Det hjälper att fokusera på det som verkligen betyder något och minskar överväldigande. Har du redan börjat prioritera dina uppgifter på det här sättet? Ja, jag har börjat lista mina dagliga uppgifter och rangordna dem efter vikt. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det måste kännas tillfredsställande att utföra de viktigaste först. Absolut. Det ger mig en känsla av prestation och håller mig motiverad hela dagen. Dessutom låter det dig fördela din tid mer klokt. Exakt. Jag tycker att jag är mer produktiv när jag håller mig till min prioriterade lista. Det gör verkligen skillnad. Jag är inspirerad att prova den här metoden själv.
Lektion 30. 4 helgdagar. Visste du att den 1 juli är Kanadagen, som firar Kanadas födelse? Ja. Och intressant nog är den 4 juli självständighetsdagen i USA, vilket markerar en annan typ av firande. Exakt. Båda helgdagarna är betydande i sina respektive länder. Jag älskar hur varje nation har sitt unika sätt att fira frihet och enhet. Jag också. Det är fascinerande att se de traditioner och händelser som äger rum. Och fyrverkerier är ett vanligt tema i båda firandet. Absolut. De lyser upp himlen och skapar en festlig stämning. Jag tycker om att delta i parader och samhällsevenemang under dessa helgdagar. Samma här. Det är ett fantastiskt tillfälle att få kontakt med vänner och familj. Lektion 31. Förtroende för planer. Jag är övertygad om att allt kommer att fungera perfekt i slutändan. Det är ett bra tänk att ha. Positivitet kan verkligen påverka resultatet. Finns det något mer jag kan hjälpa dig med för att se till att allt går smidigt? Faktiskt, ja. Jag skulle behöva lite hjälp med att slutföra detaljerna för evenemanget. Jag hjälper gärna till. Vilka specifika detaljer behöver du arbeta med? Jag måste bekräfta gästlistan och cateringalternativen för måltiden. Låt oss ta itu med dem en efter en. Börja med gästlistan. Låter perfekt. Att få det sorterat först kommer att göra allt annat lättare. Absolut. När vi har gästlistan kan vi planera cateringen därefter. Lektion 32. Historiska reflektioner. 1775 började de amerikanska bosättarna göra uppror mot det brittiska styret. Ja, och 1776 förklarade amerikanerna sin självständighet, vilket var ett monumentalt ögonblick. Det var det verkligen. Den deklarationen lade grunden för USA vi känner idag. Det mod som dessa nybyggare visar är inspirerande. De kämpade för sin frihet. Absolut. Det är fascinerande att lära sig om hur dessa händelser format historien. Och det är intressant att se hur idealen om frihet och demokrati utvecklades från den punkten. Ja. Det är ett bevis på motståndskraften hos människor som strävar efter sina rättigheter. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg dessa ögonblick i historien när vi firar våra friheter. Definitivt. Att förstå vårt förflutna hjälper oss att uppskatta vår nutid. Lektion 33. Konditionsmål. Vad är din plan för nästa vecka angående dina träningsmål? Jag vill öka mina gymbesök till minst 4 gånger i veckan. Det är ett gediget mål. Konsistens är nyckeln när det kommer till kondition. Exakt. Jag tycker att sätta upp specifika mål håller mig motiverad att hålla fast vid min rutin. Har du en specifik träningsplan i åtanke för dessa besök? Ja, jag planerar att blanda konditionsträning med styrketräning för att hålla saker i balans. Det låter effektivt. Att blanda ihop det kan förhindra tristess och arbeta olika muskelgrupper. Absolut. Jag tycker också om att testa nya lektioner på gymmet då och då. Det är ett bra sätt att hålla dina träningspass spännande och utmanande.